Ja. Hallå, Jari! Oj, det där är ju riktigt nära. Jag ser. Försöker hitta till Lima Tainen som är snabbast där. Här då kanske. Andersson, han går på skott. Det är en bra räddning där. Riktigt bra räddning utav hemmamålvakt Cameron Hogg. Ja. Ja, boll är ju plädd då. Ja, får komma först med den. Jajamensan, han får inte med sig bollen där. Aj. Jesper Dickman. Då kommer han, kan spela vidare bollen ut på högerkanten. Inlägget och det är nick och det är mål minsann. Det är mål minsann och Argen Malay är det som gör. Ser tillbaka till Särling. Tillbaka bollen lite snällt här och så blir det mål på det. Det är två mål idag utav Argen Malay. För hemmalaget ute på vänstersidan Rundqvist. Till Berg, tillbaka till Rundqvist in mot Lima Tainen som får till ett avslut. Jari kan lägga ut mål på högerkanten, gör så också. Inlägget, det är riktigt bra. Oj.